I'm going to talk a bit of Swedish because it's going to be very sensitive. Roland! Roland, are you on song? This is me. 2005 hände någonting. Då korsade svåra vägar första gången. Ja. Det var under inspelningen av vår debutskiva Hellfrost i Sonic Syndicate. Just det. Idlefire. Hörde du inte det här? Det är inte helt lätt att komma ihåg det där eftersom man har högbangat bort lite så jäms jag väl. Jag bara säger ja. Det är knappt vilken skiva vi pratar om. Hur som haver. Efter det så har det varit en jävligt intressant resa på ungefär 12 år. Ja, fantastiskt. Den har varit jävligt rolig. Jag har stått ut. Ibland har det varit lite konstigt. Ja. Och ibland även lite sorgligt. Ja. Och det är lite så som jag kan beskriva den här dagen här idag faktiskt. För att få arbeta med Roland och ha han som vän, kollega och även bror. Det är en stor jävla ära. Han är en väldigt extraordinär man. Det är inte några karaktärer som är som är fallen som vi står framför. Det kommer aldrig. Vi i bandet och lite andra personer har gått ihop för att. Jag vet, i Stockholm så är det mycket så här med champagne firar man med allting. Det är liksom, får du posten så dricker man champagne. Sitter man på Essingeleden i kö så dricker man champagne. Men är det någonting jag vet, det är ju att champagne och ålder, det biter inte riktigt för dig. Skön maskning. Så, vi har kommit på något helt annat. I samråd med en vän till dig. Så... Och vi har hittat i bandet någon form av flygbränsle och kvaliteten bättre. Det var jävligt dyrt för vi vet att du har en väldigt dyr smak. Och det här var tydligen någonting som du inte hade i din samling. Så då tänkte vi att du ska få den här. Och sen ska du dricka den ibland, inte bara svepa, inte svepa med kokelikola och sånt där. Utan du ska dricka den ibland, då ska du tänka på hur fint allt det är. Och det här är som sagt, det heter litet avslut, utan vi kommer ju se varandra väldigt, väldigt mycket ändå, och jag tror aldrig vi riktigt blir av med varandra. Så, du är fan bäst. Know what this is, I will say this is a Bonahaden, an 18-year-old whiskey from Scotland. Happens to be one of my favorite distilleries on the whole fucking Scotland, on the whole world. This one I actually didn't have in my collection, so... amazing! I think we have to enter it tonight, don't you think, bro? You're up for it, I know. Okay, before we continue, I just want to say thank you very much for those fucking kind words. I love to be on stage with these guys, it's amazing, and I love to perform for people like you, it's so amazing. But I also wanted to take the opportunity to welcome the next singer on this song, Jonathan. He's an amazing guy, he has an amazing voice. One of the focus here and take all the ego and I just want to present this is an amazing guy. I want you to keep a very warm welcome and we're gonna do next song and totally you on focus because that you deserve. An excellent guitarist as well. I need to fucking practice again. Yeah! Okay, here we go! We'll be right back.
Love, it's power.